No, jag är nog lite överraskad att det blir årets företagare. Jag har nog riktigt inte säga att jag inte har gjort något bra. Visst, kanske jag har varit tapeten det här året ganska mycket. Inte hade jag aldrig väntat att jag skulle bli företagare. Det är alltid en rolig, positiv, vad heter det nu, överraskning. No, alun perin mä luulin, että satamaporukka tulee olemaan se isoin. Mutta sitten kun rupesin laskemaan, kuinka monta satamaduunareita on, niin se riittää. Ja me ollaan laskettu, että no, kyllä varmaan joku toinenkin tulee. Moni ihminen, kun mä tulin tänne, oli sitä mieltä, että mulla on päässä ihan vika, että sä voisit yhtä hyvin mennä Lappohjaan, että ei kukaan tänne jaksa ajaa. Päättäväisenä päätin, että nyt kokeillaan. Nyt kelkka on kääntynyt. Nyt moni taas vaihtaa sen niin, että kyllä mulla on niin hyvä, kun mulla on toi paikka. Eines ruoka. Yritetään pysyä siitä pois. Siitä ei pysty pysyä pois aina. Mut joo, kaikki tehdään alusta asti. Tavallinen työpäivä menee talvisin, noustaan 8, tai itse asiassa noustaan millä noustaan, mutta 8 duunia. Esivalmistellaan koko lounas, salatti, leipää, ruokaa. Meitä on normaalisti 3 duunis. Se jaetaan, kokki tekee kokkihommia. Mä oon tippunut salatti, kassatöt tyttönä. Näin se etenee. Sitten tulee joulutilauksia. Niitäkin tehdään yhdessä. 3 tiimin kanssa onnistutaan aika hyvin, koska buffet on meidän asia, mitä me osataan parhaiten, niin se on helppo myydä ja helppo tehdä duuni. Kun kesä lähenee, mä palkkaan yhden duunarin tänne Smörmagasinetiin, joka ottaa sit mun kassatyttöduunit, NS-salatti, kaikki nää. Ja mä rupean esivalmistelemaan kesä. Paperityöt tehdään silloin, kun ehitään talvisin töiden jälkeen kesällä joka päivä. Ja tidigare har jag också jobbat på båtar. Silja Line var det mest. Åbolinjen. Men när man var inhoppare så fick man jobba Helsingforslinjen mellan Eckerö, mellan Viking Line, men mest på Silja. Så var det en som frågade att vill du komma och hjälpa? Vi skulle behöva en steward till Italien på Lillbackas jaktbåt. Om ni känner till den där Golden Eye-jaktbåten, den båten. Jag var där en vecka, eller var det 2. De var imponerade och så sa de att du kommer nästa säsong. Så där var jag sen hela sommaren. Så sökte jag jobb till Schweiz och fick jobb i Schweiz. Där fick jag jobba, egentligen jag fick jobb som ett kock på ett hotell. Jag for dit, var frukostservitör, pratade inte franska. Det gick och det gick. Kom hem till Åbo, sitter och dricker och njuter lite vodka Russian. Så kommer en kaveri och frågar, vad ska du göra nästa vinter? Så att jag far till Verbier. Så sa han, inte far du någonstans. Vad ska jag fara? Du far till Thailand. Det kom sig att jag kom hit till Hange, hade varit i Thailand på jobb och räknade med att jag skulle bli fruitcheck-försäljare på Kvällstorget. Och så kommer Mika Isaksson och säger att köp bort mitt café, jag orkar inte med. Då hade jag öppnat en restaurang åt en kaveri, eller hjälpt honom, inte hade jag ju öppnat det. Så tänkte jag att det var så lätt där, varför inte lätt här? Det var inte stora pengar. Så det var bara att ut och köra. Jag hade inte så mycket som jag skulle vilja jobba i Hange, så då är det väl lika bra att hitta på något eget. Plagen on, miten sanottaisiin, ehkä se elvyttää mun elämää. Ja Plagenissakin aina olla alusta asti pidetty niin, että hankolaisia yritetään palkkaa. Onko niin kokemus, onko se ei, se riippuu siinä. Yleensähän pitää olla kumminkin X-ryhmä, kello on kokemusta. Hankolaisia tai kesähankolaisia ollaan yritetty aina palkkaa.
No grillivaunu on itse asiassa kyllä suunniteltu pitää talvisin. Kesäthän on se tärkein. Eli periaatteessa mekin tullaan sitten siihen samaan kategoriaan, että me tullaan sinne kesällä, otetaan pois gräddat ja lähdetään veke. Och få utmana sig själv. Man tror att man har jättebra idéer som är bara att göra. Men sen märker man inte det heller. Och sen när man hamnar arbeta på det, det är annorlunda. Det varje dag är nytt. No hyvä. Kuulostaa hyvältä. Alltså den där nätverken som man har jag levt mycket på. Inte skulle man aldrig kunna komma och säga moin, jag behöver någon hjälp. Jag öppnar ett företag, jag kan det här. Jag har fått höra så mycket råd, gnäll, hjälp. Sen får man själv välja vad som är vettigast att ta därifrån. Visionen är att jag kan jobba åt mig själv. Jag är inte 20 mera och jag är inte nära pension. Men jag kan jobba upp så att jag kanske skulle kunna pensionera mig i eget företag.